Då du börjar på utbildningsprövningen går vi tillsammans igenom ditt utbildningsbehov och vilka branscher du är intresserad av. Sen gör vi upp en plan för din utbildningsprövning. Du deltar i både praktisk och teoretisk undervisning vid den bransch du valt. Du får stöd och vägledning av din handledare och utbildare. Då du gjort klart utbildningsprövningen går vi igenom dina erfarenheter. Om du upptäckt att utbildningen du valt inte är rätt för dig, hjälper vi dig att hitta en annan utbildning som passar dig bättre. Om du är nöjd med den utbildning du valt ser vi på dina möjligheter att studera vidare.